Ja, ifrån P1 och Kungliga Göta Livgarde ska vi nu förflytta oss då ner till P2. Då hamnar vi alltså på Kungliga Skånska Pansarregementet. Den marsch vi kommer att lyssna till nu, den komponerades av Giuseppe Donizetti. Det gjorde han ganska tidigt, som ni förstår, eftersom han var verksam från, kan man säga, 1788 till 1856. Det var då han levde och verkade. Han var bland annat musikanförare i Napoleons armé under de 100 dagarna, som man kallade för. Från 1828 så var han också uppbyggare utav, och han var även instruktör för, det som blev Ottomanska rikets militärmusik. Den här marschen kallas för Sultan Mahmuds favoritmarsch, och den användes då utav Skånska dragonregementet från 1870 ända fram till 1927, och sedan utav då Skånska pansarregementet, som hade det här som sin marsch från 1947 till 1994. Här kommer alltså då P2:s marsch.